Eller dag 9. Dag 9. Och idag åker vi hem. Idag åker vi hem. Det känns lite vemodigt. Det är lite mulet också som sätter som ton att även Los Angeles tycker att det är lite tråkigt att vi åker. Så nu, men det känns väldigt bra. Jag är lite orolig för dig, för du känns lite sjuk. Jag har lite huvudvärk, så jag vet inte om jag drar på oss någonting. Jo, vi ska ju lämna in för skjutsingen. Vi ska lämna in körkortet som vi hittade på stan. Vi hittade ett körkort tillhörande Jessica. Och det ska vi lämna in på polisstationen. Och så ska vi köra lite grejer till kontoret. Och sen bära av mot flygplatsen. Så, nu tar jag och... jag stannar här för att lämna körkortet inne vid polisstationen. Vänta. Det är lite svårt för mig att hänga med i allting som händer här idag. Jag är lite dåsig i skallen. Men nu vet jag i alla fall att pappa... Var är Elis? Elis borde väl också komma till bilen. Jag antar att han ska med. Den här gången när vi flyger hem. Hallå? Nej, jag kan ta mina grejer. Okej, nu ska vi se här. Pappa sa ju tidigare att vi skulle lämna kort på polisen. Vi skulle till kontoret. Och sen ska vi till flygplatsen. Och då hör vi direkt att han har glömt räkna in att vi måste äta frukost. För det har vi inte gjort. Och sen lunch. Ja, om du hade packat i ordning dig vid 10 då vi var klara så hade vi redan räknat in allt det där. Men det var någon som var lite seg. Så att jag skulle säga att det är faktiskt du och pappa som inte har tänkt på det alls. Jag håller inte med på den. Jag anser att jag är sjuk. Och att jag satt faktiskt och redigerade hela morgonen tills vi drog. Men du kunde ju redigerat dagen innan också. Vadå mitt på natten menar du? Vi kommer ju hem klockan 11. Ja. Ja, jag kan inte börja redigera klockan 11 när jag är sjuk. Nej, men du kunde ju redigera på dagen när vi inte gjorde någonting. När gjorde vi ingenting på dagen? Efter vi hade varit och solat, då satt vi bara i 1,5 timme tills pappa kom hem. Ja, 1,5 timme. Vi gick ju hem för att jag mådde dåligt, Elis. Vi gick hem för att det inte fanns någon sol. Ja. Elis är på fantastiskt humör just nu. Gick det bra? Ja, eller det var ingen där. Jag stoppade in pappret, eller vad är det, körkortet, in under en lucka, sköt in det. Det var ganska trögt, så jag petade liksom in det med mitt eget kreditkort innan. Så nu finns Jessica på polisstationen, så får vi se. Tänkte jag så här. Då kommer ju en polis och kanske tar körkortet tillbaka till Jessica. Nu ska vi bara svänga förbi kontoret, slänga in lite saker som vi hade i lägenheten som jag vill ha kvar. Det var en skärbräda, en kniv, så slängde jag med en visp. Ja, sånt som vi gick och köpte. För att vi skulle. Kuberna tisen. De glömde jag. Per måste fixa dem. Kuberna tisen. Så. Jag springer efter. Vi befinner oss just nu på kontoret. Ska grejen tillbaka på kontoret. Hur bråttom har vi till flygplatsen? Och vilken huvudvärk jag fick av det. Jag börjar gå mot bilen så jag slipper springa. Ja, det. Kan vi ta lite proviant? Tror ni Elis blir glad över sin kaka jag har tagit åt honom? Elis? Mm. I got a little surprise for you, my friend. Tack. Här, jag tog... Nej, du tog också. Jaha, jag tog till er. Det är en annan tv-serie som bjuder på det här. Vilken tv-serie som bjuder? The Last Tycoon. Tycoon heter det nog. Last Tycoon. Return your car. Return your car. Vi har så pass mycket grejer så att om vi skulle kunna göra så att när vi stannar och lämnar tillbaka liksom bilen. Att en av oss hämtar en sån där bagagevagn. Så vi kan ta oss ganska liksom geschwind till bussen. Då sitter vi också på flyget, Elis. Är du stressad? Vem? Du! Men han är så då blir jag rädd. Jag håller på att packa ner mina grejer. Ja, då är det inte långt kvar tills vi faktiskt flyger härifrån. Den här gången hoppas vi att Elis
hänger på planet också. Kanske därför han är lite stressad. Vi lyckades ju ta allting bärande. Delta, Emirates and Air Canada. Are there any others? Okay, please be sure and check. Make sure you have all of your personal belongings. Vi åker till Tom Bradley terminalen. Som är internationella, där alla internationella flyg går ifrån. Okay, SAS, Air France and Emirates. SAS, Air France and Emirates. Thank you for choosing Hertz. Enjoy your flight. Watch your step, please. Okay. Please watch your step. Vi ska hänga lite grejer på här. Vi ska gå rätt långt. Kom, häng på här. Jag hör inte vad du säger. Vi måste, nej, vi måste inte. Every man for himself. Nu ska vi till höger. Elis, du behöver... Jag vill komma in. Ja, men det måste. Förstår du att resa med Elis när han är pappa? Det kan bli spännande. Ska vi sno en vagn här? Känns lite tråkigt att vi tar våra sista steg här i USA för den här gången. Jag vill tacka Los Angeles för den otroliga 9 dagar. Det har varit superkul, måste jag säga. Welcome you to the world world welcome to the Star Alliance. Vi hoppas att du kommer sätta oss rejält nu innan vi lyfter och sen sätter vi på luftkonderingen så fryser du. Hoppas du trivs med oss på SAS Star Alliance. Det känns det, Elis, sitta på flygplan. Dansa också. Men jag har en påse för dig. Grejen är att du ska andas i den. Först måste du riva upp påsen. Nej men då kommer de behöva byta påse. Nu visade du säkert 1 krona. Ja, men jag måste ju andas. Sådär. Nu mår jag bättre. God eftermiddag. Vi söker passagerare Mårten. Heter du Mårten? Jag kommer nu andas lite i micken för att ni ska få höra hur det låter när man andas på ett flygplan. Magnus Kjellberg, Annika Lundsson och Rolf Olsson. Kroppsvätskor. Här, nu ska jag tolka det. Nej, jag kan göra det. Nej, jag vill tolka. Här står det att hatten kommer flyga från huvudet upp till skåpet. Inte befinnas flygande cigaretter i luften. Ja, vi hoppade direkt fram några timmar till tiden just nu. Det är bara 4 timmar kvar på flyget, så att vi tänkte att vi skulle försöka sova. Och planen är att jag kommer lägga mig på golvet. Det kom ingen nu. Man får egentligen inte ligga på golvet. Nu glider jag ner. Nu glider han ner. Eller, ska jag ligga med huvudet? Ja, nu blir det åt vänster. Håll kameran. I have now entered the cave. Alltså, jag är helt fast. Fuck vad det här stretchar. Okej, jag tror att vi har funnit en lösning på sovproblemet. Eller vad tror du, Elis? Nej, det tror jag verkligen inte. Alla tittar på oss jättemycket. Det låter sjukt mycket om Oscar och hans brassel han håller på med. Det är lugnt. Elis, vänta, mina ben. Elis. Okej. Då tror jag att vi säger godnatt här. Och så syns vi när vi vaknar. Så ska jag ge en liten bedömning på hur skönt det har varit. Så jag har nu försökt sova i kanske 20 minuter. Jag får blodstopp i benen. Och
Jag vet inte varför det är så varmt här nere. Jag är helt blöt. Elis, hjälp mig upp då. Jag vet inte. Nu vill jag... Åh, helt blöt. Så jag är helt blöt om benen. Det är helt blöt. Nu börjar folk att sova på planet. I alla fall. Men nu är det inte så långt kvar tills vi landar. Ja, nu är jag faktiskt helt förvirrad och trött. Mm. Ja. Och nu har jag märkt, nu är det till och med en ny dag, så den här vloggen har överskridit. Överskridit, ja. Ja, så den här måste slutas nu. Den måste sluta nu. Ja. Hejdå. Hejdå. Grymt stort tack för att ni kollade. Glöm inte att dela din favoritdag av LA-vloggarna. Ha det bra. Ni är bäst. Vi ses snart igen.